Hej allihopa och varmt välkomna till detta Konsthantering Talks som är en samtalsserie som är ganska ny och ganska färsk som vi här på Riksantikvarieämbetet har dragit igång. Inte minst Annika som finns med oss idag och jag som heter Mattias Strömer. Och vi jobbar med ett kunskapsområde som vi kallar för konsthantering som består av branschforum och kursverksamhet, nätverk och denna samtalsserie. Vi kommer återkommande att samtala, som ju namnet antyder, med olika typer av konsthanterare med olika specialiteter, olika bakgrunder och framförallt kanske olika kunskaper, åsikter och värderingar. Och det är det som är tanken också, att vi vill lyfta fram den rika floret av konsthanterare som vi har i vår bransch. Ibland kanske det är någon som representerar ett företag, någon annan gång ett museum, någon annan gång en teater, någon annan gång en annan typ av kulturorganisation. Denna gång, och det är jag jätteglad för, så har vi med oss Adina Ekberg, som är min kollega faktiskt. Vi är ju kollegor, Adina. Yes, det är vi. Men eftersom du jobbar på vad som, ursäkta att säga det, kanske är en av ämbetets mer hemliga delar, så är jag jätteglad åt att faktiskt även själv få reda på mer om ditt arbete och Svensk museitjänst. Det är ju du arbetar som säkerhetsansvarig. Adina, du har jobbat ganska länge i museibranschen. Är det okej att jag kallar det för museibranschen? Ja, det är okej med. Ja, jag har jobbat jättelänge. Hur började det hela? Det började med att jag pluggade på universitetet på mitten av 80-talet. Ett ämne som heter antikens kultur och samhällsliv. Uppsala kanske? Nej, Stockholm. Ja. Stockholms universitet. Mm. Och behövde extra knäck helt enkelt. Så jag cyklade förbi Medelhavsmuseet och frågade om inte de behövde någon extra personal där. Och det behövde de. Så jag hamnade på en sån här timvikarielista. Och så småningom så öppnades det en möjlighet att söka en fast tjänst. Så att jag blev fast anställd 1989. Och då har jag jobbat ett par år som timvikarie. Så att jag har jobbat väldigt länge inom museibranschen, absolut. Vad gjorde du på museet då? Från början arbetade jag som, det hette på den tiden vakt, det heter numera värd, museivärd. Så småningom så blev jag ansvarig för museibutiken på Medelhavsmuseet. Och då ska man inte glömma att på den tiden, alltså sent 80-tal, tidigt 90-tal, då var det inte helt okej att ha en museibutik. Man kanske hade något litet stånd där man sålde ett par 3-4 trista vykort. Likadant någon trist gammal, jag ska inte säga utställningskatalog, utan kanske snarare mer en vetenskaplig artikelserie någonting. Det var inte så där jättespännande. Så att vi sneglade lite grann på, var kanske framförallt England, Storbritannien. Vi hade på den tiden en väldigt sötsugen chef, så han sa han mer eller mindre att ni ska fixa ett café, man ska kunna ta en kopp kaffe och en god kaka. Så då drog vi igång ett café också och hade väl en 4-5 bord så vi kunde, gästerna kunde sitta. Det som är Bagdad Café idag, heter det så då också? Nej, det hette inte så. Det hette bara Caféet på Medelhavsmuseet. Men som sagt, var sen 2005 tror jag, så har man då lejt ut det här. Och då blev det Bagdad Café. Jag förstår. Så att, absolut. Mm. Det har ju hänt väldigt mycket under de här åren. Du jobbar ju nu på Sven, du har varit tjänstledig en liten stund, men nu till allas våran glädje så har du återkommit och jobbat på Svensk museitjänst som är en del av ämbetet. Och för oss som kanske inte har järnkoll på SMT som vi brukar kalla er för, är det möjligt att beskriva lite vad... Absolut. Vi är ju en verksamhet, vi är en intäktsfinansierad verksamhet inom Riksantikvarieämbetet och vi hyr ju ut då klimatiserade och säkra magasin till museer och andra kulturinstitutioner. Måste inte vara statliga museer. Och vi har ju ganska stora lokaler. Vi har drygt
33 000 kvadratmeter lokaler som vi disponerar, och det är för lite. Det finns ett enormt behov av att magasinera sina museisamlingar. Mm. Så att vi tittar nu på expansionsmöjligheter. Spännande. Och just nu så sitter jag faktiskt och tittar på möjligheten att bygga något slags kylmagasin. Så att det är jättespännande. Ja, verkligen. Mm. Museer, jag kommer ju själv mycket från utställningssidan, så och där är ju samarbete är ju A och O. Antar att det är det för dig och er på SMT. Ja. Vilka samarbetar du med? Vilka är dina kollegor? Vilka jobbar du ihop med? Alltså mina närmsta kollegor är ju självklart. Vi är ju inte så många ute på Svensk museitjänst. Vi är 6 personer. Vi är en enhetschef och 5 anställda då. Mm. Olika specialiteter. Men eftersom vi är så få så måste vi ju alltid gå in i varandras roller och kunna hjälpligt allting. Mm. Annars så är ju, eftersom jag arbetar med säkerhet, jag är ju anställd som säkerhetsansvarig, så är man väldigt ensam i rollen som säkerhetsansvarig, oavsett var man sitter. Jag vill nog påstå att jag är mer ensam på Riksantikvarieämbetet än vad jag var när jag arbetade på världskulturmuseerna. Mm. Där fanns det ett större, vi var ju då, Världskulturmuseerna består av 4 museer och det var ju en säkerhetsansvarig på varje museum. Så att vi tillsammans blev ju en liten grupp där man kunde bolla tankar och idéer. Mm, Riksantikvarieämbetet har jag ingen sådan, men Nej. Det finns ju nätverk, tack och lov, så att man kan ju bolla tankar med nätverket. Mm. Men vad, säkerhet säger du så här, och det ger ju bilder för oss alla, oavsett kunskap. Vad är säkerhet för dig? Vad innebär det egentligen? Säkerhet, alltså det är för mig ett väldigt brett begrepp. Dels ska ju jag som anställd vara säker och trygg i mitt arbete. Mm. Och på museer är det ju inte alls ovanligt att man har utställningar som av vissa individer eller grupper av individer kan uppfattas som kontroversiella. Och då kan det ju bli en säkerhetsfråga för personalen, den personal som möter, frontpersonalen som möter publiken. Säkerhet är ju också säkerhet för föremålen, att de inte blir stulna helt enkelt. Men säkerhet är också att föremålen förvaras under rätt förhållande. Att det är rätt luft, RH, temperatur, alltså förvaring i magasinen, skadedjursprevention, alltså att det inte kommer skadedjur. Så att det är väldigt mycket ett brett begrepp. Brand inte minst. Mm. Det låter som man behöver kunna väldigt mycket. Om väldigt mycket. Ja, det behöver man kunna. Hur blir man en duktig säkerhetsexpert på ett museum? Trial and error, erfarenhet? Eller hur? Ja, mycket är ju det. Sen har jag blev säkerhetsansvarig. Min titel var fastighet och säkerhetsansvarig. Och det blev jag 2007 på Etnografiska museet. Ja. Och då gick jag kurser. En dagars, 2 dagars kurser, kanske framförallt på Stöldskyddsföreningen, på Brandskyddsföreningen. När det gäller fastighet så lyssnade jag väldigt mycket med Statens fastighetsverk som var hyresvärd på den tiden på Etnografiska museet. Vi hade ett fantastiskt bra samarbete. Jag lärde mig väldigt mycket, lyssna på alla entreprenörer som jag i rollen som fastighetsansvarig kom i kontakt med. Ja. Så småningom så hade jag förmånen att få gå en diplomerad säkerhetschefskurs på Stöldskyddsföreningen. Det är en 1-årig kurs där jag lärde mig väldigt mycket och också byggde ett nätverk med andra som arbetar inom säkerhetsbranschen, men inom helt andra branscher, alltså inte kulturvärlden, utan de kom kanske från E.ON eller Vattenfall eller någon kommun eller något sånt där. Ja, så att det var också en enormt bra skola, och då insåg jag också att
säkerhet är ju så mycket mer än att hålla brand och inbrott liksom stången. Det handlar om IT-säkerhet, informationssäkerhet. Alltså det är ett väldigt brett begrepp och jag tror inte det finns någon som kan allting, utan i en idealvärld så borde det vara en säkerhetsavdelning där man har olika kompetenser samlade i samma säkerhetsavdelning. Mm. Och som skär över de olika verksamheterna på museet? Mm. Absolut. Är det så då? Ser det ut så? Nej, det gör det inte. Varför ser det inte ut så då, tror du? Därför att museerna har ännu inte förstått värdet av säkerhetsarbetet. Mm. Utan det blir någonting som kommer in i sluttampen på ett projekt. Om det nu är ett utställningsprojekt eller ett byggprojekt eller vad det nu kan vara för någonting. Mm. Helt enkelt därför att det kostar pengar och man ser inte att man vinner något i förlängningen av det hela. Mm. Är min åsikt. Mm. Går det åt rätt håll då? Rör det på sig? Är det en förändring? Ja, det rör på sig. Det är det. Men den går långsamt. Mm. Jag förstår. Men du jobbade ju ganska länge på Etnografiska. Ja. Som ju då hette Etnografiska museet och inte Statens museer för världskultur väl, eller? Nej, alltså myndigheten heter ju Statens museer för världskultur. Mm. Vi gjorde väl en namnändring i talspråket till världskulturmuseerna. Ja. Mm. Och världskulturmuseerna innefattar samtliga fyra museer, det vill säga Världskulturmuseet i Göteborg, Medelhavsmuseet, Östasiatiska museet och Etnografiska museet i Stockholm. Mm. Så att det är liksom begreppet världskulturmuseerna innefattar alla de fyra museerna. Mm. Jag minns ju där faktiskt, det gör vi säkert allihopa rätt så tydligt. Det hände ju en incident, kan man kalla det för det, på Etnografiska 2011 12, kanske? 12. Sorry. Mm. Oktober, jag tror att det var den 23 oktober till och med. Mm. Det är en incident som jag både är glad för och naturligtvis hade varit glad om jag inte hade varit med. Ja. Det började helt enkelt brinna. Mm. Vi hade en konstaterad brand i vårt kylmagasin på Etnografiska museet. Mm. Jag har ju i många sammanhang pratat om det här, men lite kortfattat så kan jag väl säga att det var en överhettad givare som började brinna och förmodligen också hade legat och glött i det här magasinet under en längre period. Och plötsligt så blev det en rökutveckling. Mm. Mm. Vi hade mycket personal på plats den dagen. Mm. Hela ledningsgruppen, hela myndighetens ledningsgrupp fanns på plats, vilket var väldigt trevligt. Ja. Som fick se in action vad det var som hände. Mm. Vi hade en fungerande brandskyddsorganisation där vi också kunde evakuera publiken snabbt. Mm. Mm. Alla var ute inom 4 minuter, jag tror. Wow. Ja, till och med tidigare. Räddningstjänsten var på plats efter 7 minuter och vi kunde guida dem rätt direkt. Mm. Mm. Vi fick väldigt mycket fin cred från räddningstjänsten därför att vi hade gjort alla rätt så att säga. Mm. Trots att vi inte hade någon plan. Nej. Hur kommer det sig då? Att ni jobbade på volley? Ni visste instinktivt hur ni... Eller? Vi visste instinktivt vad vi skulle göra och framförallt så kände vi varandra så himla väl. Mm. Vi hade ju jobbat tillsammans i flera år. Mm. Vi visste precis, man kunde bara med ett ögonkast eller med en kroppsspråk att kommunicera med varandra. Det var liksom väldigt enkelt. Mm. Och den biten tror inte jag att man kan få fram om man inte känner varandra väldigt väl och litar på varandra väldigt väl också. Det handlar ju väldigt mycket om tillit i det läget. Mm. Sen ska man inte sticka under stol med. Jag tror att alla som jobbar på museer är väldigt dedikerade människor. Mm. Man är väldigt angelägen om att om föremålens väl och ve. Mm. Så i det här fallet så folk jobbade ju över den kvällen då det brann vid strax efter tre på eftermiddagen. Och de första ur personalen som började dra hemåt gick först vid 9-tiden på kvällen. Mm. Då hade man bara suttit och väntat på att man skulle få gå in och börja rädda föremål. Mm. Yrkesstolthet. Ja, absolut.
Vad har du dragit för lärdomar då? Det är tråkigt att tänka så kring en så här tråkig det måste historia, man göra. Men det måste man ju, ja, eller hur? Ja, absolut. Man måste göra något slags bokslut. Och liksom, det finns ju ingen anledning att någon annan ska göra om samma misstag som vi gjorde. För det är klart att vi gjorde misstag, självklart. Och nästa gång det händer så kommer man göra nya misstag. Jag skulle nog säga att ett av de stora misstagen som vi gjorde, förutom att vi inte riktigt var förberedda, vi hade kunnat ha en bättre plan, men det var också att vi glömde bort att ta hand om personalen. Vi borde ha tagit dit vår företagshälsovård direkt och pratat med dem. Därför att det berörde all personal så väldigt tydligt. Nu jobbade vi intensivt. Branden var en tisdag. Onsdagen kom vi inte åt därför att det här var en polisutredning pågick. Så att polisen hade spärrat av platsen. Så vi kom inte in först ganska sent på onsdag kvällen. Och då var vi för trötta. Så vi började först räddningsaktionen mot föremålen på torsdag morgon. Och då jobbade vi intensivt i 12-13 timmar i sträck i 3 dagar för att rädda föremål. Vi var ju utmattade, fullständigt utmattade. Och där glömde vi bort oss själva. Bra lärdom. Absolut. Vad är det som du tycker är mest givande att jobba med museifrågor? Oavsett om man jobbar på ett museum eller jobbar indirekt. Alltså jag tycker det är roligt. Alltså dels så tycker jag om museer. Jag har ju varit tjänstledig nu ett tag och varit ifrån kulturfrågor och känner bara att jag längtar tillbaka. Det är en sån dynamisk plats. På ett museum är det händer så mycket hela tiden. Man träffar så mycket olika människor, både de som arbetar på museet men också publiken. Nu på Riksantikvarieämbetet så kan jag väl helt ärligt säga att jag saknar den här dynamiken som är vid utställningsproduktion. När det händer så mycket. Först sitter man och planerar utställning. Man sitter med utställningsarkitekter, med formgivare, med alla möjliga personer som är involverade i en utställning. Och sen så börjar man då sakta jobba och det blir intensivare och intensivare. Och de sista 2 veckorna så är det väldigt intensivt. Den dynamiken saknar jag på Riksantikvarieämbetet. Jag förstår. När om du tänker kring säkerhetsinsatser, kortsiktiga, långsiktiga, praktiska, strategiska, när känner du dig stolt, nöjd? När vet du, funderar jag själv på för mitt jobb, så när är du nöjd, stolt, när har du gjort riktigt bra insats? Ja, det är ju svårt att säga. Jo, jag känner mig stolt när jag hör till exempel mina entreprenörer säga att Adina, det här gjorde du jättebra. Du är en klippa. Det här kan du. Du ställer frågor. Du vågar fråga tills du förstår. Då kan jag känna mig stolt. Jag känner mig också stolt. Jag tänker på projekt som jag varit med i. Vi hade en utställning på Etnografiska museet, en väldigt stor utställning med oerhört kort framförhållning. Jag fick reda på min semester i månadsskiftet juli-augusti att vi skulle ha en stor utställning som skulle öppna i början av november. Det var en utställning från Afghanistan. Det är en av de mest välbevakade utställningar som har varit i Sverige. Vi fixade det. Hela museet fixade det därför att vi arbetade intensivt mot ett och samma mål. Vi hade en deadline, vi måste hålla deadline. Och det var ju naturligtvis oerhört mycket säkerhetsdetaljer kring det. Där vi var tvungna att bygga upp säkerheten i museet till en högre nivå än vad vi hade. Det var mycket kontakter med nationella insatsstyrkan, kurirer, kuritransporter och också bevakning av de här transporterna från Arlanda till museet, mellanlagring.
där vi lyckades på den här korta tiden göra ett fantastiskt arbete. Och det skulle vi aldrig ha gjort om vi inte hade den tilliten till varandra. Ett av de mest fantastiska exempel som jag själv såg på den utställningen, det var en av våra museitekniker som kommer från Iran, som kunde prata med modersmål med de här afghanska kurirerna. Och de var saliga därför de kunde prata med någon direkt. Och jag såg hur kurirerna uppskattade det och också sa tydligt, för de kunde inte engelska, det var någon som kunde lite engelska, men annars var de hela tiden tvungna att tala via tolk. Men här hade de den här direktkontakten med vår museitekniker. Och det gav också en extra dimension till hela utställningen och till hela bygget kring utställningen. Dina, du är ju, vet ju jag, vet vi säkert allihop, eller jag vet det i alla fall, du är också engagerad i jämställdhetsarbetet inom alltså säkerhetsbranschen i stort, men antar jag extra passionerat kanske inom museikulturområdet. Kan du inte berätta lite om det? Jo då, jag som sagt var dels jämställd helt rent generellt. Sen när det gäller säkerhetsbranschen så är det ju så, och den är inte helt fel. De flesta har ju en bild av säkerhetschefen som en äldre herre i mörk kostym med lite kul mage och lite hår. Och den stämmer tyvärr ganska tydligt. Men jag är med i ett nätverk som heter QNET. Det är ett nätverk för kvinnor inom säkerhetsbranschen. Det är inte specifikt för kvinnor inom museivärlden, utan det är väldigt brett inom säkerhetsbranschen. Så att där är SOS Alarm representerade, Saab, Folksam, E.ON. Alltså det är väldigt, väldigt brett. Och QNET startade under 2008, första årsmötet hölls 2009 på Medelhavsmuseet där jag var värd och berättade lite grann om säkerhetsarbete på ett museum, och de flesta tyckte det var ganska exotiskt för de hade inte en tanke på att museer har ett säkerhetsarbete. Och sen 2 månader tillbaka så sitter jag också med i styrelsen på förkunnet. Och vi jobbar som sagt för aktivt på att få in fler kvinnliga kvinnor som arbetar inom säkerhetsbranschen. Om du jämför med hur det, låt oss säga, såg ut för 20 år sedan vad det gäller just jämställdhet med hur det ser ut idag. Vad är skillnaden? Positivt, negativt? Ja, det är klart att det har hänt någonting. Jag kan väl tycka att det går för långsamt. Varför går det så långsamt då? Ja, det är en bra fråga. Jag kan ju fortfarande sitta på möten där mina frågor inte tas upp ordentligt. Där man ställer en fråga till mig, jag svarar på den och man lyssnar inte på svaret. Men mannen som sitter bredvid mig säger exakt samma sak och då lyssnar man på honom. Varför ser det ut så fortfarande 2021? Jag har inget svar på det. Det tar tid att ändra. Och alltså jag märker det här fortfarande. Det är bättre idag än vad det var förut. Men vi har mycket, mycket kvar att arbeta på den här biten. Jag tycker det går för långsamt. Kan väl säga att tänker också att det kan ju vara som så att det här vi pratar om nu inte bara rör just säkerhetsområdet. Nej, det gör det inte, utan nu pratar jag rent generellt. En väldigt SVT-ig insats. Men jag tänker så här, vad har du för, om man skulle uppleva det du beskriver på sin arbetsplats, vad har du för, hur ska man göra då? Vad har du för råd? Jag tycker egentligen att man ska prata med sin närmsta chef eller gå vidare, prata med facket, prata med skyddsombud, kolla vad står det i jämställdhetsplanen, vad står det i planen om sexuella trakasserier och kränkande särbehandling. Är det en väg som man kan gå? Nu pratar jag om det vad det gäller arbetsplatsen. När det gäller rent generellt, ja, då får man väl börja försöka vara lite tuffare och liksom se till att man
ställer den här frågan, eller liksom man kan ju komma med ett motargument, men du, det där sa jag alldeles nyss, men då lyssnar du inte. Mm. Jag vet, det är jättesvårt. Mm. Och kanske också om man är lite yngre i branschen och ganska ny, så kanske det kan vara svårare. Mm. Och jag vill också säga att den här attityden mot kvinnor, den har ingenting med ålder att göra. Mm. Utan det kan vara ganska unga killar som jag möter den här attityden hos. Mm. Det behöver inte vara äldre herrar, absolut inte. Mm. Så det är en attitydsfråga helt enkelt, inte en åldersrelaterad fråga. Det är fint att det finns nätverk där man kan både diskutera akuta behov, men även försöka flytta positionerna då, gemensamt. Ja. Om dock att det går lite långsamt ibland kanske. Jag tycker det går för långsamt. Mm. Det är väl för jag är lite otålig. Mm. Det här nätverket som är mer fokuserat på kultur och inte minst museer, har det något namn? Vi har ett nätverk här i Stockholm som heter KSÄK. KSÄK. Mm. Kulturarvssäkerhet, tror jag, vill jag minnas att det står för. Mm. Och där samlas vi som arbetar med säkerhet inom museivärlden här i Stockholm. Ja. Och det är öppet för medlemskap för fler? Absolut, visst är det det. Och det är inte så att det är ett stängt, slutet sällskap. Vi har ingen medlemsavgift, utan vi träffas lite löst kring kanske, kan det vara, 4 gånger per år eller sånt där. Mm. Och diskutera vad som händer på våra institutioner. Det kan vara frågor kring Stockholm Marathon. Hur påverkar det museerna när publiken inte kan komma för man stänger av hela Stockholm? Mm. Vi har sedan 2013 faktiskt haft gemensam upphandling av bevakningsföretag. Mm. Så att vi har ett stort avtal och vi är, tror jag, 13 museer eller något liknande som ingår i det här avtalet. Och då är vi också en stor kund istället för 13 små kunder. Mm. Det här är ett avtal som är värt cirka 100 miljoner för mig. Förstår. Mm. Och då blir vi ju en part som branschen måste ta hänsyn till. De kan inte bara strunta i oss. Mm. Förstår. Mm. Så att på det sättet är det jättebra med nätverk. Mm. Tack. Ställa två frågor kring, de hänger ihop lite, kring utställningsmediet. Mm. Hur skulle du enligt din erfarenhet och kunskap säga att idealt i, låt oss säga, en ny basutställning, ett större projekt eller en utställning som ska stå ganska så länge och en stor satsning. Hur skulle du se att säkerhetsaspekter och säkerhetsarbetet i det här projektet idealt skulle gå till? För det första vill jag att någon med säkerhetsfrågor kommer in tidigt i projektet så att man arbetar med den frågan hela tiden, att den följer projektet. Mm. Många gånger är det ju så att säkerhetsfrågorna kommer in dagen innan vernissage och det är inte så där jättelyckat. Det blir dessutom dyra lösningar. Mm. Tänker också att det är viktigt att man hela tiden är öppen och pratar. Det är ju inte så att, jag vet när det gäller till exempel brandsäkerhet, hur många gånger har jag inte varit med om en utställningsarkitekt eller en formgivare som vill sätta en monter eller ett draperi framför en nödutgång. Mm. Och det är klart att jag säger nej i det läget. Mm. Men om vi kan diskutera och prata oss fram och komma på en gemensam lösning som funkar för oss båda två. Mm. Ja, men då är det inga problem. Mm. Allt går att lösa bara man har kommunikationen med varandra. Mm. Och du underlättar såklart om man har varit med redan från början så att man förstår processen och varför förslag för annars blir jag bara en tråkig stoppkloss som säger den där montern får ni flytta, den kan inte stå där. Hade jag kommit in i projektet flera månader tidigare så hade vi kunnat lösa det på ett betydligt smidigare sätt. Mm. Du har ju varit på många museer och sett många utställningar, varit med i väldigt många utställningar också. Vart är vårt medium på väg någonstans, skulle du säga? Jag är ju lite tråkig. Jag tycker ju om de här gamla traditionella utställningar med föremål. Jag är inte så där jätteförtjust i allt det här teknik som kommer som är lite för att
som jag uppfattade, tillfredsställa den unga publiken. Teknik, ja, men då kan jag sitta hemma framför datorn eller läsa en bok med de här bilderna på föremål och så vidare. Men nu har vi suttit i 1,5 år med corona och tittat på föremålen i datorn eller gått på soffvisningar på datorn och så vidare. Det är inte så där jättespännande. Jag vill se föremålen. Mm. Fine. Ja. Jätteokej. Människor som jobbar på museer ändrar ju, man har ju olika roller i projekt, det är ofta projekt man jobbar i, även om man kanske har en yrkestillhörighet och har en anställning, men man hoppar emellan funktioner och roller och sådär. Om det skulle vara någon människa som funderar lite på eller kanske rent har fått ett erbjudande att börja jobba mer dedikerat med säkerhetsfrågor, vad skulle dina råd vara till den personen då? Hoppa på, det här är det roligaste jag har gjort. Ta chansen. Mm. Absolut. Det här är jätteroligt. Och framförallt behövs vi fler kvinnor som arbetar med säkerhet. Men det här är så kul. Det är så stort, det är så brett. Och det finns nätverk, det finns kontaktytor. Var inte rädd för att liksom ringa kollegan på Grandmuseet eller vad det nu kan vara för någonting. Mm. Och jag har också lärt mig så oerhört mycket om andra saker som jag inte hade en aning om tidigare. Mm. Så att jag tycker det här är jätteroligt. Mm. Härligt att höra. Vad hämtar du mer så här vardagligt? Vad hämtar du inspiration och energi och kraft? Du ställs ju inför utmaningar relativt ofta. Det vet jag ju. Vad får du liksom energi och kraft? Jag kallar det för inspiration för enkelhetens skull. Hur bär du åt? Har du något system eller hur gör du? Jag hämtar väldigt mycket kraft faktiskt från mina entreprenörer. Jag lärde mig tidigt på Etnografiska museet att sitta ner och fika, ta en morgonfika med alla entreprenörer. Det har lärt mig väldigt mycket. Jag lär mig saker som jag inte behärskar och jag kommer inte behärska det, men jag får en förståelse för deras arbete och de får en förståelse för mitt arbete. Det var också väldigt bra när den här branden inträffade 2012. Därför att i princip alla entreprenörer som var engagerade på Etnografiska, de ringde mig och sa att jag är på väg hem, men jag vänder bilen om du behöver hjälp. Därför att vi kände så stort förtroende för varandra. Och också i projekt som jag varit med om, bland annat på Svensk museitjänst precis när jag började så hade vi ett stort säkerhetsprojekt där vi bytte hela vårt larm- och passersystem. Och vi hade dagliga korta eller långa frukostavstämningar och lärde känna varandra på det sättet. Så det skulle jag vilja säga. Det för mig betyder det väldigt mycket och jag blir väldigt inspirerad av det. Tack. Det kan ju vara bra att ställa en sån fråga nu när vi har en ganska färsk GD möjligen. Om du skulle få önska någonting som du skulle vilja förändra på ditt jobb, i ditt arbete, vad skulle det vara möjligen? Jag tycker att vår nya riksantikvarie har uttryckt att vi ska våga ta plats och vi ska vara drivande. Det tycker jag är jättekul. Och sen önskar jag att han lyfter säkerhetsfrågorna på myndigheten. Det är ju faktiskt också en del av den kritiken som kom fram i Riksrevisionens rapport. Ja. Där jag önskar att vi kan gå i täten och inte bara säga åt museerna vad de ska göra, utan vi måste också göra det. Vi har ju frågor som trillar under där, så att det är frågor som jag önskar att ny riksantikvarien tar tag i. Och jag är jättegärna med på den resan. Det är liksom kliar i fingrarna på mig. Härligt. Du ser det som en passning här nu. Ja, precis. Om man jobbar på en, vi kallar det för kulturarvsinstitution, kan vara ett museum, kan vara en annan institution, någonstans i Sverige. Kan man vända sig till er för att få råd, alltså konkret råd och tips om låt oss säga säkerhetsarbete kring en utställningsproduktion eller om man är
Alltså det, om man ska bygga sitt magasin eller liknande. Ja, ja. Självklart. Jag menar, det är ju det nätverkan du går ut på, att man ska kunna utbyta erfarenheter. Ja. Däremot kanske jag inte säger att ja, jag tycker du ska ha den här cylindern eller exakt den här, vad det nu kan vara för någonting. Eller, men det är klart att man delar med sig av den kunskap man har. Självklart, det är bara roligt att folk ringer och frågar. Mm. Och i möjligaste mån som man kan svara så svarar man, annars kanske man har någon annan som man kan hänvisa vidare till. Jag tror att hela den här branschen, jag tror hela branschen behöver och vill nätverka. Mm. Härligt. Positiv inställning också. Tack för den. Vem skulle du själv helst, om du bara får nämna en enda person, vilja se i nästa konstantering talks? Jag har ju två personer, tre kanske till och med, men jag tror att jag ändå skulle välja... Ja, nämn två då, så har vi något att välja på också. Jannet Hollefelt på Medelhavsmuseet som har varit min kollega i många decennier. Och även Leif Länsekylle som arbetar etnografiska. Som etnografiska, precis. Mm. Också en kollega sedan ett par decennier. Och båda två har enormt mycket erfarenhet och har jobbat länge inom branschen. Mm. Tack. Tack. Lovar att vi ska göra allt vad vi kan för att få med dem båda. Mm. Men göra vad vi kan. Ja. Så. Och skulle vilja tacka dig så hemskt mycket, Adina, för detta samtal och att du ställde upp. Vi skulle kunna suttit och prata till 7 ikväll. Jag hade jättegärna gjort det, men vi får ta en annan gång. Och vi har gäster med oss och det är fredag. Och jag tänker att det kan vara ödmjukt att släppa in våra gäster också om de själva vill ställa någon fråga till dig. Är det okej för dig, Adina? Det är okej. Har en uppsträckt hand från Kiki här och hon har unmutat sig också, tror jag. Varsågod Kiki. Men det har jag. Jo, det här var jätteintressant, Adina. Jag visste inte att du fanns i organisationen. Jag är också på Riksantikvarieämbetet och har jobbat som säkerhetsansvarig som kvinna på ett museum. Och det var i universitetsvärlden, så jag hade tillgång inte till ert nätverk, det är jag jätteledsen att jag inte kände till från 2008, men då är det ju när man är i provinserna. Ja, tyvärr. Men jag hade tillgång till universitets- och högskolornas säkerhetskonferenser som var vartannat år. Och just det här du talade om, varför det är så få kvinnor och varför det är en så mansdominerat. Och någonting som pratades om där var då att man hade varit så teknik- och byggnadsfixerat säkerheten. Men som du tog upp här med branden på etnografiska, att det handlar om personalen också. Och det man såg då, det är ju några år sedan jag slutade där. Det var det att man flyttade säkerhet från lokaler och datorer till HR-enheten. Mm. Det handlade om personalen, det handlade om, som du säger, säkerheten på museer har ju också att göra med att man som kan ha anställda som har ett privatliv som går in i arbetsmiljön med folk som är förföljda av partners eller andra och så. Visst. Och att det hade då universiteten börjat fundera på att det var HR. Och där finns det ju ofta mer kvinnor. Absolut. Men jag personligen så tycker jag att säkerhetsfrågan hör inte hemma på hos HR. Säkerhetsfrågan är en egen profession. Absolut. Där det ska vara en egen enhet som tar de frågorna. Självklart måste man arbeta tillsammans med HR. Men jag tänker att man så kan locka in personer från... Absolut. Det kan man göra. Delen då för att just att man har en bakgrund som passar att komma in i säkerhetsarbetet. Ja. Det är absolut. Det tror jag skulle kunna vara en bit. Sen precis som jag sa också, jag menar, säkerhetsarbetet idag, det spretar så väldigt mycket. Det är fysisk säkerhet, det är cybersäkerhet, det är information, det är informationssäkerhet, det är personsäkerhet, alltså det är så många olika delar. Så att det är omöjligt att en och samma person ska ha kunskap om alla de här bitarna.
Så just därför så tycker jag liksom att det vore väldigt bra om man hade en enhet där man kunde, om inte annat, byta erfarenhet eller liksom arbeta med frågorna gemensamt istället för att man sitter på varsin liten del, enhet, avdelning och arbetar med dem lite osystematiskt. Sen är det ju på de små museerna så har man inte de resurserna. Och nej. Jag har just en sån där liten fickkniv med alla möjliga schweizisk armékniv som hade både byggnad och konservator och utställning och alltihopa. Ja. Så jag fick ju vara den där som du säger, fick lära mig av de som drog sladdarna. Och de var väldigt fina ibland att de inte fick nycklarna till montrarna när de skulle testa. Jag sa att det här gör vi tillsammans. Ja, nej men absolut. Så att och jag kan väl tänka då att i en liten organisation, för när jag började på Medelhavsmuseet 89, då var vi 13 anställda. Det var ju ganska litet, även om myndigheten i sig var stor. Medelhavsmuseet ingick ju på den tiden i Riksantikvarieämbetet och Statens historiska museer. Så att totalt sett var vi en stor myndighet, men museet var litet. Och det jag upplevde då, det var ju att man kunde inte specialisera sig på en sak, utan vi jobbade man lärde sig väldigt mycket, för alla gjorde lite av allt. Mm. Och det var ju väldigt inspirerande, och det gjorde ju också att man lärde sig av andra professioner helt enkelt. Man fick hjälpa till lite här och lite där. Mm. Jätteroligt. Så är det ju inte idag. Idag är det ju mer professionaliserat, på gott och ont ska jag säga. Ja, jätteroligt att höra om dina erfarenheter och hur du har jobbat. Och jag pratar gärna vidare om det. Ja, jag med. Absolut. Vi kanske träffas någon gång. Tack. Jag har en fråga från Maria. Du har räckt upp handen. Varsågod Maria. Allsammans. Hej Adina. Hej Maria. Jag jobbar på Världskulturmuseet och är ju gammal kollega med Adina. Så att, kul att se dig, det var ju ett tag sedan. Ja, jättekul att se dig också. Jag måste bara börja med en liten anekdot. Just när jag berättade om Afghanistanutställningen. Och då var jag ansvarig för själva föremålslogistiken kring den. Mm. När den här transporten skulle komma med insatsstyrka så var det väldigt mycket hysch-hysch förstås. Och hemligt datum och sådana saker. Och den skulle komma väldigt tidigt till Etnografiska museet en tidig morgon. Och jag kommer ihåg att jag kom dit. Du stod utanför med en biffig kille med öronsnäcka. Och jag stod där och tittade runt så här, men skulle inte insatsstyrkan vara här? Var är de? Jag ser dem inte. Och du sa att, nej just det. Mm. För att de låg ju där. De var ju i buskar på tak och en helikopter som svävade någonstans. Så att... ja. Jo då, det var en stor insats, ja. Helt klart. Och jag vet också när det gäller också att se framåt, för just den utställningen när föremålen skulle lämna Etnografiska museet, det var ju samma veva som de här nya EU-reglerna för hissar kom, så att vi hade precis byggt om vår stora hiss med sådana här, ni vet, innedörrar som plötsligt man var tvungen att ha för att man inte skulle kunna fastna och göra illa sig i hissarna. Och då blev ju hissen lite mindre och vi hade haft ganska stora problem med hissen för den fastnade. Föremålen fanns i källaren och vi var tvungna att ta upp dem till plan 1 för därifrån kunna få ut dem på lastkajan. Och jag var ju inte så här intresserad av att ha hisshaveri den dagen när föremålen skulle lämna. Så att jag kallade faktiskt dit en hissmontör och han blev chockad när han kom och möttes av 25 personer som stod och bara väntade på honom, för han var väl 10 minuter försenad, varav ett antal biffiga personer från Nationella insatsstyrkan stod där också. Så att det gäller att liksom ha framförhållning och förutse vad skulle kunna hända. Ja, hissen pajar, då ser till att vi har en hisstekniker på plats. Då föreslår jag att vi avrundar och tar helg, hoppas jag, så småningom. Jag tänker göra det i alla fall. Skulle vilja tacka för visat intresse till er som har tagit del av detta samtal. Och tacka dig Adina så hemskt mycket för att du ställde upp. Jätteroligt att prata med dig. Tack för att du blev inbjuden. Tack. Så hörs vi framöver på olika sätt, inte minst i Konstantering Talks. Håll utkik efter när det kommer. Vad tror du Annika? Om 2 veckor kanske, härnäst? Låt oss det. Något sånt. Mm. Ja.
Tusen tack. Trevlig helg. Ta hand om er. Tack detsamma. Hej då. Hej då. Ja.